Åh, vilka fina blommor. Det betyder att det äntligen är vår. Det betyder också att björkpollen är på G. Och här ligger de och vilar och är redo att attackera oss med full kraft bara om någon vecka. Och sådana här små partiklar, dels faktiskt det vi kan se, till exempel det blir helt gult på motorhuven på bilen eller damm, om vi inte har dammsugat så bra, ner till virus som ju dessvärre är aktuellt nu för tiden. De mäts i mikrometer. Och pollen här, det är ungefär en mikrometer. Cirka. Allting som är under 2,5 mikrometer går under en samlingsdefinition som heter 2,5 pm. Ni kanske hör motorvägen där borta eller ovanför mig. Däckslitage och så, det är ju strax under 10 mikrometer eller pm 10. Avgaserna däremot, eller förbränningspartiklar, de är betydligt mindre, 0,1 mikrometer. Aska, ganska varierande, 1-10 mikrometer. Oavsett vad så är ju ingenting av det här någonting vi vill ha in i hemmet. Även om det ibland är självförvållat. Och naturligtvis går det inte att hindra att det kommer in mikropartiklar utifrån in i hemmen. Det är ju självdrag i det här huset, men generellt sett så bor vi liksom inte i hermetiskt slutna hus, för då har man ett annat problem. Kommer det bli mögel? Något som för övrigt de här filtrarna som vi nu kommer att prata om också tar hand om, visserligen. Och generellt sett så har vi ett helt okej utomhusklimat när det kommer till hur skadlig luften är och så vidare. Det är väldigt sällan det går över gränsvärda. Förutom om man som vi bor här i närheten av en ganska tungt trafikerad väg. Eller bara att det är varmt en sommar. Södra delen av Sverige kommer över gränsvärdena ibland. Och igen då, när det kommer till pollen så bara flödar det ju in. Och därför så är det så skönt för oss som är pollenallergiker eller att vi är väldigt känsliga för dålig luft, att det går liksom att lösa det här. Och här har vi då Sensible Pure och det HEPA-filtret som vi pratar om. Och även om all automatik och intelligens sker i själva Sensible Pure, så är det liksom här i det här filtret som magin händer. Så här har vi då först ett förfilter som talar om gigantiska partiklarna. Och sen inne här, ni ser det svarta. Det är ett kolfilter. Och det ta bort odörer och även rök i form av lättflyktiga organiska föreningar. Den rullar inte av tungan så lätt. Och det är föreningar, inte föroreningar. Men i detta fallet så är det väl någon form av synonym. Här emellan sen så finns det då HEPA-filtret som tar hand om bakterier, virus, elaka pollen. Och track record är över 99%, 99,97%. Det finns några små rackare när det kommer till virus som ändå tar sig igenom. Men har du det i ditt hem så har du större problem. Det här löser pollenproblemet i sommar. Jag lovar, jag har egen erfarenhet av det. Det är så skönt att bara kunna komma in i ett rum som är helt renat ifrån dessa otrevligheter. Och när det här filtret har jobbat klart efter några år, ja, då tar man bara ut det och sätter in ett nytt. Och den här videon var ju märkt med innehåll marknadsföring. Och det tryckte jag dit för att jag jobbar på ett bolag som heter Vendora Nordic, som bland annat distribuerar Sensible här i Sverige. Och då vill jag liksom vara tydlig med varför just denna var med. Och då kan det ju också vara lite bekymmersamt nästan, att hur kan jag då ställa mig objektiv mellan olika luftrenare, luftrenare som vi själva säljer och andras luftrenare. Och svar på den frågan är ju att nej, det kan man ju aldrig riktigt vara generellt sett med produkter. Just i det här fallet så blir det väl uppenbart kanske vad som är till vad. Stor luftrenare för stort rum. Liten luftrenare för lite mindre rum. Och med det så tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det här var intressant. Ge gärna en tumme upp. Prenumerera för fler videos. Nu är vi igång igen här efter ungefär en månads semester.
Och häng med också i bubblan.teknikveckan.se för om ni har frågor om det här eller bara vill hänga med och prata med mig och mina kompisar. Ha det gott, så syns vi. Hej!